no verkligen kunde för sig hus. När han tar för sig, ni är på tid. Det var dock lis. Det så. Alors tid till sig, ni var sen tur. Inizia. Rotoga. Tira la nossa, a pessoa na roda, a pessoa se tem uma nossa tia, a na rotina. Na chuva, it's a high level, to the sun.